Varför vi har lanserat en helt ny version av OnePix är att vi lyssnar mycket på våra användare och vi har tillsammans med dem tittat på hur kan vi effektivisera programmet. Ett, så det är enklare att använda det. Två, det går snabbare, det är absolut mindre klick som du behöver göra och därmed öka effektiviteten på kliniken och skapa värde för våra kunder. Fördelarna med OnePix. Det är ett ganska mångfacetterat och kraftfullt verktyg att ha inom tandvården. Väldigt fräsch och genomtänkt design. En av fördelarna är ju själva bildredigeringsverktyget som är inbakat i den här mjukvaran. Men även att det numera till och med är öppet för olika röntgen- och journalsystem. Vilket bjuder in naturligtvis många andra att ansluta sig oavsett vilket system man jobbar med. Att jag valde OnePix var vid det tillfället så skulle vi göra lite andra förändringar i kliniken. Och då pratade vi med Unident. Och då tyckte vi att det kändes tryggt att ha en helhetslösning på ett och samma ställe. Innan vi hade fått instruktioner om det så var det bara att börja jobba i det. Den största fördelen med OnePix är just att den är så användarvänlig. Så att det går snabbt och smidigt och kommer in ny personal så det är lätt att visa dem hur de ska använda det. Det nya gränssnittet i OnePix är mycket snyggare, ser mycket mer modernt ut. Mer attraktivt att titta på, roligare att jobba i av den anledningen tycker jag. Det ser snyggare ut mot patienten också, det ser mer proffsigt ut. Ja, det är lätt att hitta i den. Behöver man inte lägga ner massa extra tid på att ordna med det. Och det är integrerat på så bra sätt med journalsystemet så att då, det bara flyter på. Det är det man vill på vardagen, det ska flytta på så att man kan jobba vidare under dagen. En annan nyhet är ju dess kronologiska logiska system som har bakat in, vilket gör det möjligt att man väldigt enkelt kan gå tillbaka, plocka upp bilder, hitta fotografier som tillhör en specifik behandlingstidpunkt. Uppdateringarna sker ju numera automatiskt och det är naturligtvis bra. Nu har vi haft en datatekniker som har skött våra system och gått in och gjort alla sådana här uppdateringar och så på programmen, men naturligtvis är det bättre att det sker av sig själv. Utan det, man bara vet att det finns där, jag kommer till jobbet, programmet är igång, det funkar och det är inga konstigheter. Jag skulle kunna rekommendera OnePix till andra tandläkare just på grund av att det är inkorporerat bra i journalsystemen och att det är enkelt att använda och ser snyggt ut. Om 10 år så tror jag OnePix kommer fortfarande vara Nordens ledande program och det är på grund av att vi lyssnar på våra kunder och tittar vad de anser vi ska behöva till för att förbättra flödet, förbättra användarvänligheten. Och vi kommer vara lyhörda och fortsätta ligga i framkant på utvecklingen.